Jag heter Anton Olsson, jag är 27 år gammal och jag är uppvuxen i en liten by i Norrbottens inland som heter Älvsbyn. Jag jobbar som tatuerare på Port Royal Tattoo. När jag för några år sedan bestämde mig för att det var tatueringar jag ville jobba med så sökte jag lite lärlingsplatser. Men utbudet var begränsat i Norrbotten så jag fick lära mig själv. Det är ingenting jag rekommenderar, men jag har alltid haft en bra förmåga att anpassa mig vare sig det varit socialt eller mentalt. Jag tror det är en viktig egenskap att ha om man ska bygga upp någonting från grunden. Drivkraften för mig har inte varit enbart att tjäna pengar. Visst är det viktigt om man ska leva på sitt yrke, men jag tycker branschen ska inte vara styrd av pengar utan av kreativitet och genuin kunskap. Det är inte samma sak som att sälja en bil eller en soffa. Vill man tatuera sig så ska det vara någonting unikt. Givetvis är motivet i sig viktigt, men upplevelsen väger väldigt tungt. Man ska känna att man är i kompetenta och trygga händer. Det är en bransch som ska styras av duktiga yrkesmän som kan leverera ett bra jobb. En tradition som går i arv. En bra tatuering säljer sig själv och den går inte att sätta pris på. Mitt jobb är så givande på många olika sätt. Jag får höra om allt från kundens finaste stunder i livet till den mest tragiska livsöden. Det är så otroligt fint att kunder litar på min förmåga och att jag får märka dem för livet. När jag skapar så hämtar jag mig inspiration från alla möjliga källor och saker jag ser omkring mig helt enkelt. Andra tatueringar, konstverk, naturen, fotokonst och intryck i vardagen. I framtiden så vill jag resa mer, ta del av andra tatueringskulturer och lära mig mer om mitt yrke. Vi har så otroligt många duktiga tatuerare i Sverige, så jag skulle säga överlag håller Sverige högst standard i världen när det kommer till kvalitet och mångfald. Ska jag placera min stil i ett fack så blir det lite svårt, men jag har helt klart en förkärlek för neo-traditional och old school. Det är någonting med sättet att designa motiven som tilltalar mig. Lekfulla, enkla, färgstarka med starka kontraster. Jämna, fina detaljer. Däremot är det skönt att bryta av med lite andra jobb ibland. Jag tror det är viktigt för utvecklingen. Och det är någonting jag aldrig vill göra. Sluta utvecklas.